show them how it's done. My work is done. Det var en dålig uppkoppling. Nej, dåligt batteri. Oh, fuck my drone! Setting charge. Please don't do that again. Oj. Det är första gången det händer. You have entered an enemy controlled area. Leave now. You have been spotted. Jag är Rydion. Han kallar mig Röda Skin. Området var inte städ. Securing the biohazard container. Intervene immediately. Whoa! All friendlies were eliminated. Mission failure. Vilken man ser på dem, hur de går in för att, ja men jag har gjort det här förut, jag vet hur det funkar. Smack, no effect. Smaktad. Nice. Åh, de har bara försökt ändra med väggarna. Wop, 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 wop. Ja. Det är så man lär sig laga mat. Nej! Hade inte du hämtat så? Nej. Men då kommer han grina, varför sa du ingenting? Kommer jag säga. Jag blir försökt att förklara för dig hur man lagar mat, Alex. What? Bra granat. Akta grisen bara. James Bond! Exakt. Not a lawyer, but I play one on TV. Enemy scan, bäst att ni slår till. Snyggt, Alex. Man kan göra så också när man scannar. Charlie. Nej. Marco. Kom ner hit. Du fick nästan mig! Det var nära test på Alex. Ja, det borde bli dubbelkill för dig där. Jag satt precis bakom den där väggen. Ja. Okej, jag gör ett rysk. Herregud! Snyggt! Det var absolut... Love! Det var inte mitt risky move jag tänkte göra. Det är ditt risky move i den här flanken, eller hur? Mm, det var det som var min risky move. Vad är det för grepp Lova har på den där? Jag vet inte, jag ser inte. Ett Magnum. Vad sa du? Lova. Magnum. Love me tender. Jag är rörmokare. Oj. Friendly is victorious. Hostile eliminated. Ack! Kolla här. Jag var två sprunsar i skallbål. Jag var långt igen. Jag var långt. Jag måste vara helt. Tung borst. Jävla stig. Vad? Nej. Never trust the naked eye! Tracks are clean, I have a trail. Tactical reload. Four remaining. So
Så ja, snyggt. Op 4 eliminated. Me. I have a trail. Snyggt, Love. Tack. Ready to breach. Breach. Nej, Kav fick mig. Kom till fönstret, Micke. Jag hoppade precis innan fönstret siktade mot mitt peak hole. Precis då rushade Kav. Kolla det här håset. Om du skulle gå i askorta basketshorts och en pungkula hänger ut. Alltså, så är det liksom bara... då får det räcka. Ja, då har det gått lite. Om man, Alex, om man går bakom dig i trappan och man ser hela högra kulan liksom. Hela kulan! Det finns de som går med för byxorna för långt ner så att man ser myntinkastet så att... Alltså jag vill spara det där bara för bara hela halva kulan! Det är inte det snyggaste jag någonsin har gjort. Jag trodde inte han skulle volta fönstret, men... Ja, jag ska nog gå på rad. Du är en jävla harkrank och... Harkrank? Jaha, det är bra, eller? Fan, det börjar man ska inte. Ja, eller där. Va? Yes! Russolamansa! Ja men, hur, ursäkta mig? Vad var han då? Finka i trappan, men hon har typ inget liv. Och trots att jag sköt, så har de tur. Ja men hon gitar. Hon bara gitt. Ja, hon bara gitt. Hon gitar minst. Och jag bara skjut. Got someone. Got someone. Det är öppet där också. Ja, snyggt. Jävla ät. Du bara gitt. Jag bara, men! Get. Bä! Okej, okay. Sorry boys, jag måste just this once, pro league. 15 seconds left. 10 seconds left. 5 seconds left. Så, jag ville inte gå all out this once, men jag var tvungen. Jag skickat den här bion till så att jag kan dela ett moment med oss. Är det komplett? Alltså trycker där utanför. Ja, han är död. Ja, en coola VIP. Mm. Det här är inte så bra. Vill du förstöra dem? Ja, jo. Som brökar sig. Vad gör du då? Tackar. Nej. Du bara dansar åt sidan. Sådana Michael Jackson moonwalker i huvudet. Snyggt. Blå. I see you. Hoppa in i internet fönster bara till Captain Bond. Don't tell me how to live my life. Boom. Why did you warn me? Mom. Nu vet ju jag att Alex sa det här, men jag känner mig fortfarande besviken att det var en kapkan där. Du, det ska du vara. Jag tror att han inte gjorde någonting åt det, menar du? Han kunde ju varnat. Fan, fitta! Ja, tack. Recruiten också. Det är så jävla awkward. Det är någon annan, det är alltid mer awkward att bli skjuten av en recruit. Ja, och med en shotgun nonetheless. Snyggt, Pelsis. Pelsis! Så.